I Jesu namn. Välkomna till helgmålsbön inför tredje söndagen i påsktid som har sitt tema Den gode herden. Jag läser nu ur Sankt Johannes evangelium. Jesus sade: Jag är den gode herden. Den gode herden ger sitt liv för fåren. Den som är lejd och inte är herde och inte äger fåren, han överger fåren och flyr när han ser vargen komma. Och vargen river dem och skingrar jorden. Han är lejd och bryr sig inte om fåren. Jag är den gode herden. Och jag känner mina får, och de känner mig, liksom fadern känner mig, och jag känner fadern. Och jag ger mitt liv för fåren. Jag har också andra får, som inte hör till den här fällan. Också dem måste jag leda. De ska lyssna till min röst. Det ska bli en hjord och en herde. Så berättar alltså Jesus om hur han vill finnas som ett stöd för alla oss människor. Han kallar sig för herde. Det innebär inte att vi människor skulle behöva vara fårskallar. Men det innebär att Gud vill hjälpa oss i våra liv. Det är bilden. Och fåren som vi människor, och fåraherden som Jesus, som vill hjälpa oss i våra liv. Låt oss be. Herre vår Gud, tack för att du vill vara med oss människor. Tack för att du vill leda oss i våra liv och hjälpa oss. Så att vi alla kan känna oss trygga och lugna i livet. I Jesu namn. Amen. Vi ber den bön som Jesus har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen. Låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket. Din är makten och äran i evighet. Amen. Öppna så era hjärtan för Gud. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låt sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och ge er frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen.